13.48 eller 13.45 i matte 1 A röd och 13.46 i gul. Beräkna utan räknare då. Så har vi A där. Vi har 4 multiplicerat med en femtedel. Då har vi en osynlig ettan där. Så har vi 4 multiplicerat med 1 är 4. 1 multiplicerat med 5 är 5. Så 4 femtedelar. B. Har vi 2 multiplicerat med 2 niondelar. Osynlig ettan där. Så vi multiplicerar täljaren och nämnaren för sig. Så har vi 4 niondelar. C. 20 multiplicerat med 10 tredjedelar. Så har vi osynlig ettan där igen. Så har vi 200 tredjedelar. Vill din lärare att omvandla den till blandad form, så har vi 20 dividerat med 3 är 6. Och sen har vi 2 där. 20 fortfarande 6. Och sen vi har 2 tredjedelar som är resten. Är det så? 398 plus 2. Ja, precis. Okej. Okay.